Bombvågen i Sverige fortsätter. 4 sprängningar på 5 dagar under början av februari 2024. Det har sprängts i Sundbyberg, Vällingby, Handen och i Strängnäs. Enligt uppgifter till Aftonbladet har flera av dåden kopplingar till pågående konflikter inom Foxtrot-nätverket. Redan i oktober förra året hade det varit över 130 sprängdåd, vilket redan då var fler än under rekordåret 2019. Bland länder som inte är i krig är det bara i Mexiko det sprängs mer, enligt kriminologen Ardavan Korsnod. De studier vi har visar egentligen att Mexiko har ett större antal handgranatdetonationer än vad Sverige har. Medan till exempel länder som USA eller andra länder i Europa och främst våra omedelbara grannländer har absolut inte de här problemen, inte ens i närheten. Och anledningen till det vet vi faktiskt inte, men förmodligen handlar det om att explosivt våld bedöms vara effektivare av de kriminella gängen och nätverken vissa tillfällen. Det beror förmodligen på att de kriminella gängen och de kriminella nätverken har lärt sig att göra de här bombarna på ett mer effektivare sätt i brist på annat ordval. Och det är också därför som det ger så enorma skador. Vidare är det ju så här att meningen med de här sprängningarna är ju bland annat att skicka ut ett meddelande. Och det hörs över hela staden och det lämnar ett enormt ödeläggelse bakom sig. Och därför blir det också ett väldigt effektivt medel för dem att använda sig av. Man behöver kombinera kortsiktiga åtgärder och långsiktiga åtgärder. De kortsiktiga åtgärderna handlar om att idag och omgående bryta våldsspiralen. Och då behöver vi då det som vi kan kalla för polis och batong. Att polisen går in, griper, anhåller, att åklagaren sedan häktar och att man tar bort de här personerna från gatan. Och sen måste man in med de långsiktiga åtgärderna. Och där handlar det främst om att stoppa nyrekryteringen av våra barn och ungdomar.